Hej allesammans och välkomna till ett nytt avsnitt av Hälsa kommer inifrån. En podd av kunskapsföretaget Holistik. Mitt namn är Elsa Torell och jag är en del av marknadsteamet här. och I studion så har jag idag med mig Holistiks grundare Bertil Bosk som dessutom är näringsterapeut. Tillsammans kommer vi att dyka djupare in i debatten om kosttillskottsbranschen som ofta uppmärksammas i media. Vi kommer dessutom att prata om överdosering av kosttillskott och reda ut vad man ska tänka på för kvalitetsaspekter när man väljer kosttillskott. Innan vi sätter igång ska vi säga att ingen av oss är läkare men vi kan bidra med livsstilsråd och kunskap från näringsmedicin. Vid misstanke om sjukdom ska man alltid söka läkarvård. Låt oss sätta igång! God morgon Bertil! God morgon! Vad fint att ha dig här i studion igen. Ja, kul att vi gör det här igen. Ja men visst, mm. alltid lika roligt. Under de 21 år som Holistics har funnits så har du många gånger stött på kritik och uttalanden om att kosttillskott inte är nödvändigt eller rent ut sagt farligt. Och det finns ju flera kritiska vinklar som lyfts i media. och Jag tänkte att du idag skulle få chans att kommentera de här. Vi börjar med första vinkeln. I tidningen Läkemedelsvärlden skriver de i en artikel från 2018 att kosttillskott med vitaminer och mineraler har inte de hälsoeffekter som många hoppas, visar en ny studie. Många tar piller med vitaminer och mineraler med förhoppningen att tillskotten kan förebygga allvarliga sjukdomar. De flesta av preparaten ger dock inga hälsofördelar och många kan till och med ha negativa effekter. Vad säger du om det här Bertil? Ja, som man ropar får man svar. Vi ser det här ungefär en eller två gånger om året så kommer media och säger att kosttillskott det har inga effekter, det är verkningslöst, det ger bara dyr urin och det kan också vara skadligt. Mm. Det intressanta är ju att fler och fler människor tar och det finns ju en anledning till det. Man kan inte lura människor i decennier efter decennier till att fortsätta att ta någonting som inte visar sig vara bra. Mm. Eh, men det är ju viktigt att man håller rätt på grejer och grejer. Mm. Låt mig ta några exempel. Det är viktigt att man har ingredienser som har bra upptag. Om vi tar magnesium till exempel så finns det ett läkemedel som heter Mgesan och det är det som man oftast använder mm. inom sjukvården och i studier. Och det är, om jag kommer ihåg, så är det magnesiumhydroxid. Okay. Möjligen magnesiumoxid. Men båda de där har väldigt, väldigt dåligt upptag och då får man inget bra resultat. Utan mm. Istället så behöver man använda lättupptagliga, så kallade biotillgängliga mineralföreningar, i det här fallet magnesiumföreningar som till exempel magnesiumlaktat, magnesiumcitrat, magnesiumalat. Då får man mycket mycket bättre effekter. Mm. Så det är viktigt att man väljer rätt ingredienser när man gör studier. Och det. det är inte alltid de har koll på det för de tänker att ja, magnesium är magnesium och så mm. är det inte. Sen när man använder till exempel vitaminer så är det viktigt att man i största mån använder naturliga vitaminer. Till exempel eller om vi tar E-vitamin eh, så finns den i både naturlig och syntetisk form. Den mm. syntetiska formen kallas för Dl-alfatocoferol. Dl står för höger vänster, att molekylen är både höger och vänstervriden. Okay. Medan i naturen så finns det bara den ena formen, d dl Och Det visar sig i studier att den naturliga formen tas mycket bättre upp i tarmen, till blodet. Men att upptaget från blodet till hjärnan är fem gånger bättre utav det naturliga det syntetiska. Mm. Dessutom är det så att i, riktig, säger, i naturen, om vi äter eh, mat som innehåller E-vitamin, så mm. förekommer den i åtta olika former. Fyra stycken tokoferoler, fyra stycken tokotrienoler. Mm. Så naturligt E-vitamin har de här åtta komponenterna. Men ofta så använder man bara en utav dem den som kallas för alfa-tocoferol, men det finns alfa-beta-gamma-delta-tocoferol och alfa-beta-gamma-delta-tocotrienol. I mean, holistika har ju en produkt som innehåller alla åtta, så mm. använder man den får man helt andra eh, svar. Mm. Så det kan också vara en anledning att man inte använder rätt form. Mm. Sen kan man ha för små doser, de är inte relevanta. Du får inte effekt om du har för låga doser. Så det kan vara också vara en felkälla. Sen kan det vara dåligt upplagd studie. Alltså, så att den visar inte det man avser att den ska kunna visa. Nej. Ett annat exempel är att man i en studie som Martin Berger refererade till mm. där färgade man kapslarna med ett gult mm. färgämne så att de skulle mm. se likadana ut i placebo och okay. den aktiva gruppen. Och Man använder ett färgämne som heter quinolingult. Mm. Och Det visar sig ha cancerframkallande effekter och är förbjudet i USA, och Kanada och Japan tror jag. Mm. Och Använder man då det som färgämne i de här kapslarna, då kommer man ju påverka resultatet på ett negativt sätt. Mm. Så det finns många anledningar till felkällor mm. som gör att man inte får de önskade resultaten. Därav att dra slutsatsen att det inte funkar det är inte korrekt. Ja, det kan vara så att det inte funkar därför att man har inte de rätta grejerna Nej. eller fel förutsättningar. Men mm. det är inte alltid så. Nej. Ja. Alltså jag tänker till exempel då med magnesiumoxid. Varför använder så många liksom den varianten? Och jag tänkte med E-vitaminen, att man använder en sort. Ja, men det huvudsakligen två anledningar till varför man använder det. Mm. Dels därför att man inte har förstått att det är skillnad i upptag mm. på till exempel magnesiumoxid, magnesiumhydroxid som inte löser sig på eh, lätt. Eh, jämfört med de lättupptagda biotillgängliga föreningarna. Mm. Och Det andra är därför att det är billigare råvaror. Mm. Och Det är det man använde traditionellt sett för många decennier senare, sedan. Tills man upptäckte, eller vissa läkare upptäckte att ja, men det här funkar bättre om vi använder de här råvarorna. Men Just det har det. inte slagit igenom i industrin. Så att, eh, det är mest att man inte har haft kunskap om det. Så mm. att, eh, läkare och, och, och forskare, de är ju duktiga på många saker men inte mm. alltid på eh, näringslära och på upptag av olika former. Och en studie har visat att multivitaminpreparat, D-vitamintillskott, kalciumpreparat, selen, betakaroten och C-vitaminer varken gjorde nytta eller skada. De hade liksom ingen betydelse för risken för hjärt och kärlsjukdom. Ja, det där är intressant. Då har man gjort en studie och tittat på ett antal ämnen och kommit fram till att det inte har någon effekt. Men om man tittar på hjärt och kärlsjukdom så är det inte de ämnena som i första hand påverkar det. Nej. Och Ett annat exempel är benskörhet. Man har givit kvinnor framförallt då, med benskörhet kalcium i många många decennier och mm. inte sett att det har något resultat. Men det beror på att det inte är brist på kalcium i västvärlden som är orsaken till benskörhet utan det är mm. andra saker. Mm. Och eh, Även för hjärthälsa, så det man borde ha tittat på det är D-vitamin i kombination med vitamin K2. Hade man gjort det, då hade mm. man sett resultat på både benskörhet och mm. på hjärtkärlproblem. Men om man inte lägger upp studien på ett bra sätt eller Nej. i det här fallet tittar på felaktiga ingredienser som inte mm. påverkar, då, då har det ingen effekt. Det är ungefär som att säga att ah, men vi har gjort en studie här på människor som sitter och tittar på TV, de får inte mer muskler. Nej, det är Nej. viktigt. Då får man göra en annan studie där folk går på gym och lyfter vikter. Mm. Okej, okay, intressant. Så, men du menar då att K2 och D3 det ökar upptaget eller vad var det Ja, vitamin gick... D3 ökar upptaget av mm. kalcium från, blodet, från tarmen till blodet och har också en effekt för att få in kalcium i skelettet. Men det finns något som kallas för kalciumparadoxen. Det vill säga att när man har givit personer i studier kalcium under många år. Så för, att, för att motverka benskörhet så har man sett att det har inte hjälpt mot benskörheten. Mm. Men det har ökat risken för hjärtkärlsjukdomar och det kallas för kalciumparadoxen. Det beror på att kalcium kan lägga sig som en beläggning i blodkärlen och eh, mm. öka risken då för hjärtkärlproblem. Anledningen till det här är att det är brist på vitamin K2. För vitamin K2 är intressant för det finns något som heter vitamin K-beroende proteiner. Mm. och Det finns ett sådant protein som tar kalcium från mjukdelar och från blodkärlsväggen, tar bort det därifrån. Mm. Och ett annat, K2, beroende protein som stoppar in det i benmatrisen, det vill säga gör att du bygger upp skelettet. Mm. Så har du brist på vitamin K2 kan du inte bygga skelett Nej. och du får kalciumdepositioner i blodkärlen. Mm. Om du tillför vitamin K2 då kommer du lösa båda de problemen samtidigt. Men det har man inte tittat på i just den studien som de hänvisar till där. Mm. Och D-vitamin ökar upptaget och har också en effekt i i att få kalcium till blodkärlet. Och sen är magnesium viktigt också. Och ett mineral som heter bor. Så mm. Det finns ju produkter som har de här sakerna. Mm. Eh, magnesium, K2, bor. Och då får man bra effekter. Just det. Eh, vi går över till nästa vinkel då. Eh, Agnes Wold är professor i klinisk bakteriologi och driver podcasten Fråga Agnes Wold. Och hon släppte i våras ett avsnitt som tar tydlig ståndpunkt kring kosttillskott redan i avsnittsnamnet. Eh, friska människor behöver inte tillskott. Agnes menar att friska män människor får i sig tillräckligt med vitaminer och mineraler genom just kosten. Vad säger du om det här då? Ja, men jag håller delvis med Agnes. Friska människor som äter bra mat, men hur många av oss är friska? Mm. Eh, massor, så de allra flesta människor har någon typ av symptom. Och allt fler drabbas av kroniska sjukdomar i allt tidigare åldrar. Mm. 30 av befolkningen ungefär har IBS och ett antal har underfunktion på sköldkörteln. Mm. Och många har reumatiska sjukdomar och så vidare. Många är överviktiga, många har diabetes. Det är liksom en explosionsartad utveckling. Mm. Så det beror på hur man definierar frisk. Om man definierar frisk som att du inte är sjukskriven eller du har ännu inte fått en diagnos. Mm. Ja, men de flesta människor även utan en uttalad diagnos mår ju inte optimalt bra. Nej. Så man måste skilja på att vara optimalt bra. Mm. Och Det är inte de flesta människor. Jag skulle nog säga att 80-90% av befolkningen mår inte så bra som de kunde och borde göra. Nej. Och De flesta människor äter inte heller tillräckligt bra mat. Och Vi vet ju att ungefär 10 av alla barn medicineras med sömnmedel och antidepressiva. Det är ju ett tecken på att man inte mår bra. Mm. Sen är det ju också så att vi äter sämre idag än tidigare av flera anledningar. Mm. För det första har mineralhalten i marken minskat med ungefär 75 procent de senaste 100 åren. Det. Så det finns bara 25 procent kvar mm. i grödorna. Det vill säga om du äter en morot idag får du inte i dig lika mycket som du fick för 100 år sedan. Och vi kan inte bara äta mera mat. För det andra så försvinner många näringsämnen när livsmedelsindustrin processar maten. Det är inte så att man vill göra det utan det är en konsekvens när man behandlar livsmedel och gör processar och raffinerar mat. så försvinner mycket av näringen. Mm. Sen så är livsmedlen besprutade med bekämpningsmedel mm. som gör att marken blir påverkad vilket gör att man i studier har sett att det är ett sämre upptag av mineraler till grödorna i besprutad mat mm. jämfört med ekologisk mat. Så man tjänar mm. helt enkelt mer pengar på att sälja chips än på mm. att sälja potatis. Det är helt otroligt. Ja, så är det. Så, och, och Sen så använder man eh, socker, salt och fett för att göra det mer smakrikt. Mm. Och Det gör att vi också som konsumenter väljer mat som vi tycker smakar godare. Mm. Allt det här leder till att vi får i oss mycket, mycket mindre näringsämnen idag mm. än tidigare. Så att det är väldigt få som får i sig tillräckligt med näring och tittar man på optimal näringsbehov mm. så har de flesta människor en eller flera näringsbrister. Mm. Och de flesta har brister på väldigt mycket saker. Mm. Man får också ställa sig frågan vad är det som gör att vi blir sjuka överhuvudtaget? Jag tänker inte på en förkylning utan kroniska sjukdomar. Ja. Det måste ju bero på någonting. Det är ju inte slumpen. Nej. Det beror inte på generna, det vet vi. Man kan ha genis, genetiska anlag men forskningen visar att det är ungefär 5% av sjukdomarna som beror på generna, 95% beror på livsstilen. Just det. Där de två viktigaste är stress och kost. Mm. Och, eh, får man tillräckligt mycket näringsbrister, vilket man får över tid, över ett två decennier mm. om man inte äter tillräckligt näringsrik mat. Då kommer kroppen inte ha tillräckligt med byggstenar mm. för att kunna sköta alla processerna. Nej. Och då börjar systemet kollapsa, då börjar vi få symptom och så småningom sjukdomar. Mm. Så har du någon form av symptom och sjukdomar då är du i en obalans, då har du en näringsmässig obalans. Mm. Den kan man åtgärda genom livsstilen, genom att lägga om kosten och att säga att du har brist på magnesium, ja då kan du äta mycket spenat och mycket mandlar för det, innehåller, det är två ämnen som innehåller mycket magnesium. Mm. Men du kan ju inte bara äta spenat och mandlar och annat som innehåller mycket magnesium. Nej, då kan man snabba upp processen genom att ta kosttillskott. Mm. Mm. Så det är mitt svar på den frågan. Aa. Men i den bästa av världar så hade vi egentligen inte behövt äta kosttillskott? Men, Nej, det håller jag med om. Ja. Människan som Homo sapiens har funnits i 200 år. Vi har mm. inte ätit kosttillskott förrän de senaste 50 åren. Nej. Jag är övertygad om att när vi rättar till de problem som vi har ställt till med, med miljöförstöring och förstört marken, luften, vattnet, så kommer vi inte behöva kosttillskott i samma utsträckning eller inte alls. Nej. Kanske om 100 år, men idag så ser jag det som Alltså man får göra det bästa man kan. Mm. Det är inte normalt att gå omkring med en käpp eller krycka men om jag har mm. ramlat och brutit benet just under den tiden kan mm. det vara befogat att stödja mig på en käpp för att jag brutit benet eller stukat mm. foten. Så att Det här är ju ett resultat av att vi inte lever på det bästa sättet. Vi har för mycket stress, vi har för mycket gifter som vi får i oss och vi har för lite näring i kosten. Mm. Resultatet blir att vi kommer i obalans och då är det frågan om vad gör jag för att rätta till det? Då finns det olika vägar att gå. Antingen tar jag kosttillskott för att rätta till näringsobalansen mm. och använder mig av olika tekniker för att slappna av och hantera stressen. Mm. Eller så tar jag någon form av läkemedel för att maskera symptomen. Mm. Men en sak är säkert. Jag har inte de symptom och sjukdomar jag har därför att jag har brist på läkemedel. Jag har mm. inte högt blodtryck därför att jag har brist på blodtrycksmedicin. Mm. Jag har inte kramp i vaderna därför att jag har brist på krampmedicin. Liksom. Mm. Det, det är andra underliggande orsaker och de är alltid relaterade till en biokemisk obalans mm. som kommer antingen på grund av stress, gifter eller näringsbrister. Mm. Och Det kan man hantera och rätta till. där Kosttillskott kan vara ett bra verktyg i den verktygslådan. Och läkemedel som sista alternativ om man har provat allt annat och det inte funkar. Vi går in på den tredje vinkeln. Martin Bergö, cancerforskare och professor i molekylär medicin vid Karolinska institutet har vid flera tillfällen uppmärksammats i media när han uttalat sig om antioxidanter. Och I slutet av augusti i år så publicerades en studie där fynd visade på att antioxidanter ökar blodflödet till cancertumörer. Tidigare så har Martin Berger uttalat sig om liknande fynd där han specifikt pekat på att syntetiska antioxidanter bör undvikas vid diagnostiserad cancer. Vad säger du om det här Bertil? Ja det är intressant. Uh, vad jag vet så är det här en tredje studien som Martin Berger gör för att visa mm. att antioxidanter är riskabelt och kan ge upphov till mer cancer. Och, och min fråga är ju egentligen vad driver honom till att göra just de här studierna? Mm. För det första så använder han sig av syntetiska antioxidanter, inte antioxidanter som finns i naturen. Och Han säger ju också mycket riktigt att, ja han, är han, han varnar för antioxidanter men det är bra att äta frukt och grönsaker där det finns naturligt. Just det. Mm. Men om man gör studier på syntetiska antioxidanter så får man andra resultat än om man gör det på naturliga. Mm. Mm. Det andra är att han gör studier på cellodlingar i laboratorium mm. och att därav dra slutsatsen att så här ska alla människor göra. Det är inte alltså det är riskabelt att dra sådana slutsatser. Mm. Oftast i vetenskapliga studier så brukar forskarna i slutraden säga att ja, men det här är en indikation på och vi vet inte allt, vi behöver göra mera studier. Men att från, och, från en studie på syntetiska antioxidanter på cellodlingar dra sådana här globala slutsatser. Det är oerhört riskabelt och jag vill säga att det är det fel. Mm. Då skulle man säga att det här är en indikation på, låt oss titta, låt oss studera på människor. Det. det finns också studier på människor som visar liknande saker men då har man återigen använt sig av syntetiska antioxidanter och som jag sa, man kan ha har haft färgämnen i som i sig är cancerframkallande mm. eller gjort något annat som inte är bra. Om man verkligen vill hjälpa människor till bättre hälsa, då kan inte jag säga att det viktigaste är att, att uh, uppmana människor att inte äta antioxidanter. Det finns mm. så mycket mer saker som är mycket viktigare. Uh, alkohol, socker, uh, livsstilen, uh, skräpmaten. Mm. Man måste ju fråga sig, vad är anledningen till att vi, vi får mer och mer kroniska sjukdomar? Mm. Ja, det beror inte på att människor äter mer antioxidanter, utan det beror på för mycket stress och eh, för mycket skräpmat och för lite riktigt bra mat. Va? Mm. Så att det, det, är liksom, det är inte vägen framåt om man verkligen vill hjälpa människor att varna dem för att äta antioxidanter. Nej. Sen kan man naturligtvis eh, missbruka allting. Absolut. Mm. Jag tänker just, ska vi reda ut lite, för vi var inne på det förut, i det här fallet antioxidanter. Då alltså syntetiska mm. inte alls att föredra, men finns det liksom andra näringsämnen och så som kan vara att föredra just i syntetisk ja, form? så Det, det är en väldigt intressant fråga och, och många säger att ja, det ska vara, allting ska vara naturligt och jag mm. är för naturligt. Men eh, om vi tittar på saker så finns det ju, men alkohol är naturligt, det är, mm. uppstår ju vid naturlig jäsning. Mm. Cigarettrökning, tobak, det är naturligt. Vit flugsvamp är väldigt naturlig, mm. men det betyder inte att det är bra. Nej. Men som regel så är naturliga saker bättre. Och jag tog exemplet med E-vitamin, där e -vitamin, du kan inte få syntetisk e-vitamin som matchar naturlig e-vitamin. Det kan aldrig bli samma sak. Nej. Men om vi tittar på c-vitamin till exempel, mm. då kallas det för askorbinsyra inom kemin. Och äter du en apelsin så innehåller den askorbinsyra, mm. c-vitamin, men den innehåller massa andra saker också. Men industriellt så kan man framställa askorbinsyra från glukos. Mm. Det är faktiskt så som däggdjur framställer askorbinsyra för alla däggdjur med undantag av människa, någon sorts apa, marsvin och fladdermus. och Kanske någon art till. Mm. De kan inte tillverka C-vitamin medan alla andra däggdjur kan göra det och de gör det i, i ganska stora kvantiteter faktiskt. Mm. Så man kan syntetiskt framställa askorbinsyra och gör det kommersiellt genom att omvandla glukos till askobinsyra och då är det exakt samma form som den naturliga mm. askobinsyran som finns i en apelsin eller ett äpple. Så bara den syntetiska formen är exakt lika som mm. den naturliga, då är den okej. Okay. Låt mig ta ett annat exempel. Mm. Hormoner, progesteron, det tillverkas industriellt utav läkemedelsindustrin genom att man tar en grönsak som heter jams, okay. jamsrot och den innehåller ett ämne som heter dioskinin som är ett förstadium till progesteron och så omvandlar man den till progesteron i laboratorium och då mm. är det naturligt progesteron identiskt med det som vi människor har. Mm. Men den kan du inte patentera. Nej. Och Därför gör läkemedelsindustrin så att de tar den ett steg vidare och omvandlar den till så kallad syntetisk progesteron som har liknande effekter som progesteron men också har bieffekter. Okay. Vilket naturligt inte har. Mm. Så I vissa fall så är det skillnad på syntetiskt och eh, naturligt och ibland är det inte det om man med syntetiskt menar att det är tillverkat i laboratoriet. Mm. Men tillverkar du något som är exakt lika då är det exakt lika. Mm. Och det är intressanta just inom läkemedelsindustrin att man tillverkar först exakt lika progesterom. Mm. Men den tjänar man inte så mycket pengar på. Så då förändrar man den ett steg till. Tills den inte är exakt lika längre. Hur ska man, hur ska man veta vad, man ska, vad som funkar syntetiskt och inte? <laughs> ja, man måste vara så insatt ja, som du. Så jag, liksom. Ja, jag skulle säga så här Jag tycker man ska, om, man, om vi pratar kosttillskott, ska man välja Eh, kostnadsskott utav en leverantör som man kan ha förtroende för. Mm. Och Det finns ett antal bra. Det finns väldigt många leverantörer på marknaden och mm. jag tycker inte att alla är bra, men det finns ett, en handfull leverantörer som jag tycker är bra och som, mm. kan, som har gott renommé, som har en bra track record som alltid har gjort bra saker. Mm. De kan man lita på. Det är precis som med allting annat. Va? Du, köp grejer där från företag som du Lita kan lita på. Du får göra din research eller så får du höra med dina kompisar vad de rekommenderar. Mm. Jag kan ju ska säga du... en annan sak. Det ah. finns ju ett väldigt intressant ämne som heter acetylsystem, som kallas för NAC. Mm. Just det. Och det, är en, det är ett ämne som är syntetiskt och inte finns i naturen vad jag vet. Men den har oerhört bra positiva hälsoeffekter så det finns syntetiska ämnen som är är positiva också. Så man måste utgå ifrån eh, inte hur det har tillverkats utan är det här naturligt för kroppen? Är det här bra för kroppen? Mm. Ja Eller precis. Inte? Just det. Okej, så vi har två exempel i alla fall, C-vitamin och NAC. Det är eh, syntetiska som, som är lätt uttagliga ja. för kroppen. Ja. Ja. Mm. Intressant. Eh, jag tänkte också att vi skulle reda ut lite vad RDI, DRI och TDI är alltså RDI, rekommenderat dagligt intag, DRI, dagligt referensintag och TDI, terapeutiska dosen. Vad innebär de här och vad skiljer de åt? Mm. RDI står för rekommenderat dagligt intag. Och det är det man har som standard för hur man anger ingredienser på etiketten på livsmedel eller på kosttillskott. Där man säger att eh, en, det här eh, RDI, det, säger att det ska vara en viss mängd mm. som man rekommenderar då och så, så måste man på etiketten skriva hur många procent av RDI är det här? Är det här 100 procent eller 10 procent eller 200 procent? Som en upplysning till konsumenten av att hur mycket får jag i mig. DRI står för dietary reference intake, det vill säga det som man rekommenderar att folk ska ta. Det skiljer sig lite grann från RDI men mm. inte så mycket. Men det gäller att komma förstå liksom vad bakgrunden till det här är. Mm. Bakgrunden är att det visade sig i början på 1900-talet när soldater var ute i krig i fält att då skickar man med mat, konservburkar eller vad det var för någonting. Just det. Och det visade sig att de efter ett tag inte presterade så bra längre. De mm. orkade inte lika mycket. Då tänkte man att ja, det kanske inte bara att de ska äta sig mätta, de behöver näring också. Mm. Och Då tillsatte man en kommitté för att ta reda på hur man ska, vad man ska ha i maten som man skickar med de här soldaterna. Och 1941 så bestämdes den första, det är något som då hette RDA, mm. Recommended Daily Allowance, som sen blev RDI och senare DRI. Okay. Så det är från 1940-talet. Och Under andra världskriget sa man, ja ah, men hur mycket behöver man? Och det var framförallt, det var, om jag minns rätt, så var det bara folk från livsmedelsindustrin. Mm. Mm. Och då tyckte man att ja men 60 milligram C-vitamin är väl bra mm. och så vidare. Sen har man uppdaterat det här var femte, var tionde år och nu säger man att ja, de här dagliga rekommenderade intagen för till exempel C-vitamin är 75 milligram för en vuxen mm. person. Lite skillnad på barn och gamla och kvinnor och män, men däromkring. Mm. Och anledningen till det är därför att man visste att C-vitamin är viktigt därför att som vi alla vet så är brist på C-vitamin kan ge upphov till Just det. och Får man i sig 60 mg C-vitamin då undviker man skörbjugg. Mm. Då får man inte skörbjugg. Vilket skörbjörg beror på att eh, det som vi kallar för kollagena fibrer inte kan bildas för det behövs C-vitamin för att bilda kollagena fibrer och kollagena fibrer håller ihop allting. Just det. Eh, bindväven och när de försvinner då börjar man få inre blödningar. Det är mm. det som är skörbjugg. Och 60 milligram C-vitamin per dag det motverkar det. Mm. Men det var vad man visste om C-vitamin på den tiden. Idag vet vi att C-vitamin används till åtminstone 500 olika funktioner. Bland annat för immunförsvaret och mängd andra saker. Mm. Då räcker inte 60 milligram C-vitamin. Det Just. räcker för att förebygga skörbjugg. Mm. Och då kommer man till optimala doser. Mm. Och då finns det studier som visar att om man tittar på människor som är friska unga friska människor och titta på vad de får i sig i kosten utan kosttillskott. För att de äter bra mat och inte äter raffinerad och processad mat. Nej. Då visar det att de får i sig ungefär 500 mg C-vitamin. Mm. Och då borde man dra slutsatsen att 500 mg C-vitamin, där någonstans borde vi ligga. Det verkar vara optimalt mm. för hälsan. Inte de här 60 eller 70 eller 80 milligrammen. Och Sen terapeutiska doser, ja, det är ju ännu större doser därför att en person har brist på någonting. Och, och då Har man tillräckligt mycket brist så får man symptom. och då är frågan, hur får jag det att bli av med symptomen? Ja, det kan ju, Om det beror på en brist på näringsämnen så är det genom att kunna lyfta upp nivån mm. till en normal nivå. Och Hur gör jag det? Ja, det gör jag. kan jag göra med kostomläggning men jag kan göra det snabbare med kosttillskott om de är av bra kvalitet. Och Då kan jag använda större doser för att snabbare komma upp till den rätta nivån. Just det. Och tar vi till exempel C-vitamin då, då vet vi att vid en akut infektion, säg att du har förkylning, influensa, mm. då är det många som rekommenderar 5000 000 milligram flera gånger om dagen, kanske varannan timme mm. tills man blir lös i magen. För att till slut, när du inte kan ta upp med C-vitamin, då går mm. du ner i tjocktarmen, eh, drar åt sig vatten och så blir du lös i avföringen och blir okay. lite bullig i tarmen. Då har, har du ju mättat kroppen med C-vitamin. Om jag tar mig själv som exempel, jag eh, kan inte ta mer än eh, ungefär ett par 1000 milligram C-vitamin per dag annars blir jag lös i magen. Just det. Men om jag är förkyld eller har influensa, har feber 39 grader, mm. då kan jag ta mycket, mycket mer. Då, kan, då tar jag 5000 milligram C-vitamin mm. eh, varannan timme. Mm. Och så vänder det här mycket snabbare. Yeah. Och det visar sig också att alla däggdjur som producerar C-vitamin, vilket är de andra flesta, mm. de producerar per 70 kilo kroppsvikt storleksordningen Ja, 4 till 10 000 milligram C-vitamin per dygn, mm. per 70 kilo. Mm. Och när de utsätts för stress då producerar de ännu mer, 20 000 milligram per 70 kilo per dygn. Mm. Mm. Så att då säga att 60, 70, 80 milligram, ja men det, det räcker. Nej, då har man inte tagit med alla de processer som C-vitamin är viktig för. Just och så här är det med, vi kan gå igenom vilket ämne som helst, magnesium mm. behövs till 600 olika funktioner. Ska det räcka till allting, mm. då behöver du större doser och magnesium är också ett ämne som försvinner väldigt mycket mm. i livsmedelsprocesserna och det är också någonting som finns framförallt i gröna bladgrönsaker och de flesta äter inte så mycket av det Nej. som vi gjorde förr. Mm. Och då får man över tid brister och när bristerna blir tillräckligt stora då debuterar någon typ av symptom, mm. Så småningom sjukdom. Jag tänker vi kommer naturligt in på då det här med överdosering. Eh, vad, vad kan man överdosera i kosttillskottsväg och vad, vad kan man liksom ta mycket utav? Hur, hur ja, alltså man? man kan överdosera allting. Ah. Precis allting. Mm. Och för ett antal år sedan så var det en flicka här i Sverige som spelade vattenpåker. Vilket innebär att varje gång som hon förlorade fick hon dricka eh, ganska mycket vatten. Mm. Och hon drack på ganska kort tid 6 liter vatten. Och... Eh, hon dog av mm. vattenförgiftning, det vill säga hon drack så mycket vatten, djuren han inte filtrera ut det här vattnet. Så hon fick alltså det vart för mycket vatten och vatten i hjärnan och hon fick för mycket tryck i hjärnan och dog så ganska snabbt efter det. Då. Mm. Så kan man överdosera vatten? Absolut. Mm. Mm. Och Det visar också att man kan överdosera precis vad som helst, det vet ju alla som har ätit för mycket om någonting. Mm. Så det går och det går att överdosera kosttillskott också. Mm. Men om man följer de normala anvisningarna, mm. då är risken väldigt liten. Mm. Vitaminer är inte så känsliga för överdosering. Säg att, eh, ja, men om jag säger så här, ja, men jag rekommenderar 500 mg C vitamin per dygn. Mm. Ja, men om du tar 1000 eller 2000, kommer det inte bli något problem. Nej. Eh, pratar vi D vitamin till exempel, där myndigheten inte vill att man ska ta mer än max 4 000 internationella enheter per dygn mm. så får du 10 000 enheter om du solar 20-30 minuter mm. eh, när det finns sol. Och Just Om du solar först framsidan och sen vänder på och solar baksidan då får du 10 000 till så då får du 20 000 enheter på mindre än en timme. Mm. Så... Det är väldigt svårt att överdosera, men det finns fall där folk har överdoserat där de har tagit 50 000 enheter D-vitamin varje dag under lång, lång tid. Just det. Så inte för att du tar det en eller två dagar. Va? Nej. Men om man följer anvisningarna på etiketten eller dubblar det, mm. då är det inget problem. Nej. Det är väldigt många, bland annat jag själv, som tar 5 000 enheter D-vitamin per dag, mm. i stort sett året runt, när jag inte solar. Mm. Sen, när det är mineraler är det lite känsligare. Just det. Och särskilt när det är de mineraler som vi behöver väldigt lite av. Mm. Kalcium, det får vi ganska mycket i maten. Magnesium, där behöver vi ungefär i storleksordningen minst 1000 milligram per dag. Mm. Och det är svårt för de flesta att få i sig det via kosten. Eh, natrium och kalium behöver vi 2000-3000 milligram per dag och det, det får vi via maten om vi äter tillräckligt med frukt och grönsaker. Mm. Men sen finns det mineraler som vi behöver väldigt lite av, till exempel selen. Mm. Där eh, Livsmedelsverket rekommenderar eh, inte mer än 150 mikrogram, det är alltså det. miljondels gram. Ja. Jag rekommenderar inte mer än 400 mg. 400 mg är då mer än vad Livsmedelsverket rekommenderar. Mm. Men mer än 400 milligram ska man inte behöva. Nej. Därför att om man överdoserar selen då får man toxiska effekter. Så att mm. Allting kan överdoseras men mm. det är inte särskilt känsligt om man följer anvisningarna eller ens dubblar anvisningarna på etiketten. Just det. Sen är det många som undrar, så här, ja men jag tar olika kosttillskott. Jag tar magnesium och sen tar jag en multimineral som också innehåller magnesium. Kan det bli för mycket då? Precis. Och Svaret är nej. Inte om du följer anvisningarna. För att även om du tar magnesium som innehåller, säg, ett par hundra milligram och sen finns det 50 eller 100 i multimineralet. Ja, men tillsammans så blir det inte farligt i alla fall. Va? Nej. Mm. Men du kan ju missbruka det. Mm. Det finns exempel på människor som har tagit, i det här fallet var det järn, och, och tar stora mängder, de tar hela burken med järn. Och så får de någon typ av järnförgiftning. Mm. Men då måste man anstränga sig. Mm, Okej, okay, så, så järn <coughs> behöver man inte vara så försiktig med? För just järn har jag jo, hört. Jo, järn behöver man ta. vara försiktig med mm. alltså, så tillvida att, och det gäller med allting, att du kan överdosera mm. det. Så att man ska inte ta saker i onödan. Nej. Men återigen, järn, ja men det behövs ungefär 10 milligram per dag. Om du tar 10 milligram eller 20 eller 30 eller 40 eller 50 så är det ingen större fara. Men om du tar många hundra milligram, eller tar mm. hela burken, va, mm. så kan det ge problem. Mm. Men eh, jag tänker liksom du kanske inte har helt koll på det, vad det blir för symptom utav det om man överdoserar. Men jag tänkte just med så här, vitaminer så sa du C-vitamin, men då blir mm. du lös i magen. Det är mm. ju liksom ett tydligt tecken. Mm. Är det så generellt sett med vitaminer? Och... Ja men för att, alltså, om du överdoserar vitaminer eller mineraler så måste du överdosera ganska mycket och du måste göra det frekvent, regelbundet under lång tid för att du ska få problem. Mm. Det är inte som att oj, nu tog jag fyra kapslar istället för två kapslar. Nej. Blir det farligt idag? Nej. Nej. Så är det inte. Va? Nej. Så jag skulle inte oroa mig så mycket för det. Nej. De fall som har, alltså det där folk medvetet har tagit stora doser under lång tid så kan det skapa problem, absolut. Jag har tidigare också varit inne på kvaliteten av kosttillskott. Jag tänker att vi skulle kunna gå ännu lite djupare in i det här ämnet. Alla pratar om kvalitet, men vad är egentligen kvalitet för dig när det kommer till kosttillskott, Bertil? Ja, men det är en intressant fråga, för att de flesta fall där man pratar om kvalitet, då pratar man om produktionsteknisk kvalitet. Mm. Det vill säga att man följer GMP-standard som betyder good manufacturing practice, som är en äh, läkemedelsstandard som man har infört för att man ska vara säker på att läkemedel är korrekt sammansatta. Mm. Och Den standarden inne, äh, använder man sig också av inom kosttillskott. Och följer man den standarden så ska det garantera att tablett eller kapsel innehåller det som står på etiketten. Så tar du en kapsel och det står på etiketten 100 mg C-vitamin. men då är det för det första C-vitamin och inte någonting annat mm. och det är 100 mg eller däromkring plus minus någonting. Mm. Det är eh, GMP-standard, det, det är en kvalitetsstandard på tillverkningen. Men det säger ingenting om det är ett effektivt kosttillskott, om det är lättupptagligt eller inte. Och tyvärr så har sedan lång tid så... Har man inom industrin använt råvaror som är billiga? Mm. Det är Helt enkelt därför att de är billigare. Och vi kan ta exemplet med magnesium igen. Det vanligaste det är magnesiumoxid eller magnesiumhydroxid. Och magnesiumoxid innehåller 60 magnesium. Mm. Men den är väldigt svårlöslig och svår att ta upp. Men mm. den är väldigt billig, den kostar bara några kronor kilot. Mm. Men den tas inte upp effektivt från tarmen till blodet och då gör den ingen nytta. Medan vi då och en del andra använder lättupptagliga mineralföreningar, inte bara magnesium utan det koppar och järn och allting annat också. Så Då tas de upp kanske till 60 procent istället för till 0, någonting. Och då får man mycket bättre resultat. Men de är mycket dyrare. Mm. Och De innehåller inte, oftast inte mer än någonstans mellan 10 och 20 procent magnesium i själva molekylen. Mm. Och då får man inte lika mycket i kapseln, kan inte skriva lika mycket på etiketten. Mm. Och Som konsument om man tittar, den här innehåller 375 mg magnesium och kostar säg, 100 kronor. Och Den här innehåller bara 100 milligram magnesium och kostar 200 kronor. Mm. Ja, men jag får fyra gånger mer för halva priset. Det är mm. klart jag väljer den, mm. jag är inte dum. Och då visar det att då har man i stort sett kastat bort pengarna för att de kommer inte funka särskilt bra. Medan eh, magnesiumoxid, det är någonting som vi har i en produkt som heter ultratarm därför att den är fantastiskt bra när man inte vill ta upp magnesium. Mm. Vi använder mm. den därför att den inte tas upp, den går ner i tarmen, den binder till sig vätska och den motverkar förstoppning. Mm. Och då är den alldeles fantastisk. Men vill du ha en magnesiumeffekt därför att du har sömnproblem eller kramper i vaderna eller någonting annat, då är den värdelös. Mm. Då använder vi andra magnesiumformer. Så det är skillnad på saker och ting. Och det här måste man ha koll på. Och det är många tyvärr av leverantörerna ute på stan som inte tycks ha det eller deras underleverantörer inte förstår det här. Så att de säljer grejer som inte funkar lika bra. Men på etiketten så är det svårt att avgöra det mm. för konsumenten. Hur tänker Holistic då kring veganska och icke-veganska produkter? Varför är inte alla våra tillskott ja. veganska? till exempel? Äh, men, vi har filosofin att vi ska ha veganska produkter eh, i stort sett uteslutande. Och Det har vi också med några få undantag. Mm. Vi har ju proteinpulver och vi har ärtprotein och vi har risprotein som är veganska. Men vi har också vassleprotein och det hör man på namnet. Vassleprotein kommer från vassle mm. som blir restprodukt från osttillverkning, så det är en mjölkrovara. Mm. Sen har vi D-vitamin och D-vitamin kommersiellt den utvinns från fårull därför att fårull är väldigt fett. innehåller ett ämne som heter lanolin mm. och man kan tvätta ut det här från fårullen och sen när man bestrålar det med UV-ljus så omvandlas det till förstadiet till D-vitamin. Mm. Och det är det som är mest kommersiellt använt. Och det har vi också. Och då säger man, ja men det är ju från ullen på fåret, man har alltså inte dödat fåret, man har bara klippt dem. Mm. Men strikta veganer de gillar inte det heller. Nej. Men vi har ju också D-vitamin som kommer från växtriket, från lav. Mm. Så alltså lav som växer på stenar och träd och sådär så finns det speciella lav som innehåller D-vitamin. Så vi har det också. Mm. Sen har vi någon produkt som heter adrenal cortex som är ett binjurextrakt mm. som utvinns från just binjurarna från kor eller grisar. Mm. Och Därför att det är många människor som har utbrändhet och när de har utbrändhet så har de övertrasserat förmågan för sina binjurar. Mm. Under en återhämningsfas så är det en av de bästa sakerna som man kan ge de här människorna. Mm. Det är att ge dem binjurextrakt. Just det. För att de ska snabbare komma upp ur sin svacka. Där de är, och nu pratar vi inte om att jag har sovit lite lite efter en fest, jag är lite trött. Vi pratar om människor som har, har gått in i väggen, som är mm. utbrända. Va? Mm. Då det är de som jag kommer ihåg ett av vårt sortiment som kommer från djurriket. Annars är allting veganskt. Just det. Och, eh, jag var för övrigt först i Sverige med att införa veganska kapslar, så kallade mm. cellulosa kapslar. Just det. Eh, jag hittade det i USA och då bytte jag till det för många, många år sedan. Och, mm. eh, nu är det standard, det är en industristandard idag. Eh, jag var faktiskt först också med att genomgående i sortimentet införa att ha lättupptagliga mineralföreningar och att inte i våra produkter använda någon form av syntetiska ämnen, färg, smak och så vidare. Det. För att det alltid finns många människor som är överkänsliga för de här sakerna och särskilt syntetiska smakförstärkare, sötningsmedel mm. som aspartam, acesulfam k och sukralos har vi aldrig. Va? Eftersom de ställer till problem mm. på alla möjliga sätt. Va? Att det är gott är inte det viktigaste. utan det är viktigaste är ju att det ska Kostiskt Gott är ju mm. till för att det ska göra nytta. Va? Vill, mm. vill man ha gott, ja men då får man väl då får vi det på, gå på godiskontot. Liksom, ja. <laughs> ja, men, precis. men om vi backar till just våra vegetabiliska eh, kapslar. De är ju tillverkade av cellulosa. Och Vissa har ju reagerat på att cellulosa mm. kan irritera tarmen. Mm. Hur har vi tänkt kring det? Liksom? Ja, men det är riktigt. Det finns människor som är känsliga för det, för cellulosa. Och då säger de människorna, det finns Facebookgrupper för det här, som säger att cellulosa är jättedåligt och man kan få IBS av cellulosakapslar. Mm. Nej, det är inte min erfarenhet att man får IBS av cellulosa-kapslar. Men om man har en tarmdyspios, om man har IBS, då kan man vara känslig för det och få ökade problem. Mm. Eh, precis som en person med IBS är känslig för fibrer i allmänhet och ofta går på någon fiber, eh, låg fiberdiet som FODMAP till exempel. Just det. Men jag ser, förstår egentligen inte riktigt problemet för att kapslarna, vi har ju valt kapslar istället för tabletter därför att i tabletter måste du ha bindämnen och sprängämnen. För att, först för att tabletten ska hålla ihop och sen för att den ska lösa upp sig när den kommer ner i magen. Just det. Och det är ämnen som jag i alla fall inte vill ha helst. Kapslarna det, det är ju bara ett fodral, en påse som man innesluter ämnena i. Mm. Och Vi har valt vegetabiliska kapslar just för att veganer ska kunna ha dem. Alternativet är annars gelatin mm. Men jag ser inget problem för alla våra kapslar kan du öppna. Det är bara att öppna kapseln, hälla ut dem på maten eller i ett glas vatten eller vad du vill. Just det. Så vill man inte ha kapslarna så är det bara att öppna dem. Mm. Så har man lite känslig mage, IBS eller ja. liknande så skulle man kunna ja. göra det istället? Ja. ja, absolut. Är det någon kapsel som man ska undvika att öppna? Då? Eller är det ja, liksom alla... det, är bra. det är bra att du tar upp det. Vi har ju en produkt som heter Magsyra Balans och den innehåller ju Betainhydroklorid, det är till för mm. människor som har för lite saltsyra så att den ökar på saltsyran. Just det. Och i magsäcken ska vi ha väldigt mycket saltsyra. Vi ska vara, det ska vara lika surt pH-värde där som det är ett bilbatteri. pH 1 mm. till 2 är idealiskt. Och många människor har för lite saltsyra och då får de matsmältningsproblem. Så då tillför vi saltsyra. Och i magsäcken har du en, ett skydd, magslemhinnan som skyddar för saltsyran. Och det har du inte i, lufts eller i matstrupen. Så om du öppnar den kapseln och häller ut och tar det, då kommer du få saltsyra eller i matstrupen och det kommer att svida. Just det. Och det är inte bra. Då blir det som halsbränna ungefär? Det, ja, absolut. Ah. Så det, där ska man inte öppna kapseln utan svälja den hel. Okej. Okay. Ja, ah, toppen. En rykande färsk studie också då, har ju visat att intag av kosttillskott minskar risken för undernäring bland boende på äldreboende. Mm. Kan inte du berätta lite mer om den här studien Bertil? Ja, jo, man har sett då att när man har tillfört näringstryck till äldre på äldreboende så visar det sig att de mådde bättre och många symptom försvann. Och det är inte konstigt med tanke på allt vi redan har sagt mm. att det är näringsbrister som driver obalanser, symptom och sjukdomar. Mm. Och under ett långt liv så bygger man upp de här näringsbristerna mer. Du hinner inte få så mycket näringsbrister till 20-årsåldern som Nej. du får till 70-, 80-, 90-årsåldern. Mm. De äter mindre mängd mat, de är inte så hungriga, de äter inte så mycket, kanske inte är det är roligt att laga mat om de bor hemma. Och Ofta så äter de inte tillräckligt näringsrik mat heller så de får brister och mm. då får de symptom. Mm. Och det intressanta är att man såg på de här när man gav dem näringstillskott mm. så släppte symptomen. eller det varit mycket bättre. Mm. Så att det är min, min absoluta uppfattning och det finns studier som stöder det att det gäller att ha en bra näringsstatus mm. så kan man undvika både kroniska sjukdomar och att få åldersrelaterade problem. För vi pratar om ålderssjukdomar men det är egentligen inte, har egentligen inte med åldern att göra. Nej. Det är ingen sjukdom att uppnå en viss ålder utan det är degenerativa processer beroende på att du får för mycket stress, för mycket gifter, för lite näring. Mm. Och ju längre du lever ju mer obalanser drar du på dig. Mm. Men om du har en bra livsstil, se till att du får tillräckligt med näringsämnen, då kommer du inte hamna där. Och, eh, min uppfattning är att man ska kunna leva tills man blir 100 plus år och vara mm. fullständigt frisk, ingen verk i kroppen, eh, ingen demens, inga sådana saker. Och liksom köra hårt ända in i kaklet. Mm. Det är så det borde vara och det är jag övertygad om att det kommer det bli i framtiden när vi förstår det här bättre. Mm. Eller kunskapen finns, utan mer att när tillräckligt många människor förstår det här mm. och gör de livsstilsförändringar som man behöver göra för att orka med ett långt liv. Det börjar bli dags att runda av och vi brukar alltid fråga om bästa hälsotipset just nu. Vad har du för bästa hälsotips, Bertil? Ja, men absolut. Och jag förstår att du kanske vill höra, eller de flesta vill höra, och de flesta kanske säger, ja men gör så här, ät ett äpple om dagen eller mm. någonting. Men mitt bästa hälsotips, det är att titta på din livsstil. Hantera stressen, få ner den. Se till att du har bra, god sömn. Och ät riktig mat. Och med riktig mat menar jag, det är mat utan innehållsförteckning. Det är mat som inte är processad, inte är raffinerad. Utan man får köpa sina råvaror på affären, bära hem dem och tillaga dem. Mm. Undvika snabbmat, skräpmat, undvika mat som bara ska värmas upp i mikron. Det kommer inte bli bra över tid. Det är mm. ju inte så att man blir sjuk för att man gör det någon gång, men det ska mm. inte vara en del av din livsstil. Jag Använder aldrig mikrovågsugn, jag köper aldrig eh, färdig mat utan lagar maten själv mm. från grunden. Och ät varierat för att eh, vi behöver många olika näringsämnen. Och eh, undvik socker och snabba kolhydrater och undvik matoljer som är gjorda på frön. Och mm. det är de flesta matoljorna. Mm. Solrosolja, sojaolja, rapsolja, Majsolja, alla de där, mm. de ställer bara till problem. Men linfröolja är bra? Linfröolja är bra. Ja, Smör och kokosolja. Mm. Olivolja är jättebra också. Tack snälla, det blev ett mm. eh, omfattande tips. Precis, men framför allt, ja. ät icke-processad, icke-raffinerad mat. Det är, en, det är en av de främsta orsakerna som driver alla typer av sjukdomar. Mm. Tack snälla Bertil för det. Skriv mer än gärna till oss på Holistic Sweden på Instagram eller Facebook om du har några följdfrågor eller tankar om dagens avsnitt. Eller om det är någonting som du vill att vi lyfter i podden framåt. På holistic.se hittar du inte bara våra kosttillskott utan du kan även under fliken Holistics Värld inspireras av artiklar i vårt magasin. Där hittar du även mer information om hur du anmäler dig till våra kostnadsfria utbildningar. Lika kul som alltid att ha dig i podden Ja, kul att vara med igen. Tack Härligt. ska ni ha. Tack för att ni har lyssnat. Det här programmet görs på Beppo. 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 Beppo.